Att våran vardag inte riktigt är som vanligt just nu, det är vi alla väl medvetna om. Och för mig blir det väldigt tydligt när jag befinner mig här på Västerlundska gymnasiet och i deras matsal, som är helt öde. Normalt brukar det vara ungefär 500 elever vid varje sittning i den här matsalen. Nu är det ingen här. Så trots att våran vardag ser annorlunda ut just nu, så vill vi fortfarande erbjuda våra elever en skolavslutning och en student, men på ett annorlunda sätt. Och det kommer vi att göra. Men det kommer inte bli som vanligt. Och i det här fallet så behöver vi er hjälp att inte sprida smittan, att lyssna till de råd som vi går ut med, så att alla våra elever får en fantastisk dag när de slutar för det här läsåret. Avslutningsvis så vill jag önska alla våra elever ett väldigt trevligt sommarlov och ett speciellt och stort varmt lycka till alla studenter och alla ni som slutar årskurs 9. Ha ett fantastiskt sommarlov. Hej då!